Jag tänker så här nu, generellt sett, vad vill man träffa någonstans? Gör din grej, gör din grej, gör din grej, gör din grej. All right allihopa, nu sitter vi här och vi är här och vi mår bra och vi är kingen och vi är kongen och vi är tjongen och vi är plingade plongen och vi är dongen. Ding dong dong dong. Sa vi verkligen sådär i videon att om den här videon får 20 000 likes eller vad det var så kommer vi kasta en pil? Sa vi så? Eller? Är det därför vi gör det här va? Får vi 10 000 likes på den här videon så kör vi hela Sverige, let's go. Hela Sverige? Vi kör hela Sverige. Okej, okej, okay, det där är bra. Okej, pausa videon, lämna like. 10 000 likes så kör vi. Är du alltså så här? Ja, nu då tävlar vi om vi ska köra i hela Sverige. Ja. Okej, deal på det. Okej, videon har 21 000 likes just nu. Så grejen var, det vi tänkte göra, vi har en pil. Vi ska printa ut en karta över hela Europa. Inte Sverige, vi tänkte såhär, vadå Sverige? Det är såhär tråkigt. Alltså grejen såhär, jag glider in på YouTube dagligen nu och jag kollar vad folk lägger upp. Och det är såhär, vad lägger folk upp? Beställer det som personen framför mig beställer i Max Drive-thru liksom. Man bara, nuggets. Okej, det var fan roast. Grejen är såhär, Tulle, du har ju skadat fingret. Vad har hänt? Jag bobblar lite och sen mitt finger. Ja, vi kan klippa in en bild här. Så där såg Dulles finger ut. Ja, det såg ut sådär i typ går eller förrgår då. Ja, i förrgår. Tjena, tjena. Så det vi ska göra nu då, vi ska printa ut en karta över Europa och sätta fast den på en jävla tavla eller någonting. Kasta en pil och där pilen landar, dit ska vi flyga idag. Vi tänker att vi är borta typ så här 2-3 dagar. Jag vet inte exakt hur länge vi är borta. Det här är bland det sjukaste jag har gjort någonsin på min kanal. Så jag vill att alla pausar vidare nu, lämna like och subscriba. Nej, prenumerera heter vi i Sverige. Inte snart, inte längre. Snyggt, gör det. Okej, okay, vi behöver en karta över Europa. Jag tänker, vilken karta kör vi då? Den här är rätt bra. Daniel, du printar ut den där på skrivaren. Jag klickar. Alltså det är sjukaste jag har gjort någonsin, alltså, helt ärligt. Okej, okay, skriv ut. All right, vi skriver ut ett papper. Då kör vi. Vad gör vi? Vad gör vi en, vad är det för dag då? Tisdag, onsdag. Onsdag är det då. Okej, där. Då har vi den. Alltså vänta, ni är medvetna om att det förmodligen kommer träffa Ryssland. Ryssland eller typ Frankrike. Vi har ett papper här nu, alltså det är den här vi kör på. Alltså det, var den träffar, dit ska vi dra. Men jag tänker så här, om det inte går någon flyg, vad är vi då? Tåg. Tågluffa eller buss. Vi kollar vad som går. Om det inte finns något flyg, då får vi kasta en pil igen och typ, ja, jag vet inte. Vi kör igång. Det var lite snack om vem som skulle kasta egentligen. Är det verkligen jag eller Dulle som ska göra det här? Jag och Dulle brukar köra så här Sampe versus Dulle liksom. Men nu gör vi det tillsammans. Ja. Och jag tänker så här nu, generellt sett. Vad vill man träffa någonstans? Vi har ju störst Ryssland. Sen har vi typ så här Ukraina, Frankrike. Du har ju värme lite längre ner liksom. Ja, alltså jag tror det kommer bli typ. Jag kommer försöka sikta här. Jag vill inte åka till Ryssland. Jag kommer behöva typ så här visum för skit och grejer, tror jag. Kör vi. Fast vänta lite nu. Ja. Ska du köra så? Ja. Nej. Alltså okay, jag tänker så här. Jag är sämst på det här. Jag skulle köra från början, men jag känner att är du högerhand eller vänsterhand? Högerhand. Din hand är okej. Okay. Ja, du eller bestämmer vad. Ja. Du kör. Nej, okej. Okay. Träffa något bra nu. Gör din grej. Gör din grej. Träffar. Vänta, Belgium. Vänta, vad står det? Det är Netherlands, eller? Nej. Fast vänta, den är lite på Belgium också. Den största sidan är på... Okej, Cameron, om ni får avgöra, vart träffar du eller med? För jag tänker så här, räknas det här, för den fastnar inte. Okej, det är mer Nederländerna. Fast pilen fastnar inte, men det är jäkligt, kolla, det är jävligt svårt att få den att fastna den här. Alltså det är det, man måste kasta, alltså du vet... Ska vi köra Nederländerna så? Ja, det verkar ju som det. Vi kör, eller? Vi kör! Okej allihopa, vi ska dra till Netherlands, Holland. Vilken stad det är då? Alltså, just det, stad, ska vi välja stad själva? För jag tänker så här, jag vet inte om det går, där pilen just hamnar, jag vet inte om vi kan ta oss exakt dit. Det här är liksom på gränsen mellan Belgien, alltså jag vet inte, alltså, ska vi ta typ huvudstaden eller ska vi ta, vi tar dit där det finns ett flyg. Eller? Datorn, vad finner datorn på? Klicka enter. Klicka på knappen på datorn. Vart är det? Leta. Hur fan sätter man på Mac? Nej, vad jobbigt. All right, nu kör vi då. Blir det Amsterdam? Ja, det är Amsterdam. Det är Amsterdam. Ja, Amsterdam. Vi kör inget annat heller. För jag tänker på Holland, tänker jag på Amsterdam. Netherlands, ja. AMS, okej. Okay. Och idag är det den... Andra. Är du säker? Jag måste bara dubbelkolla. Det står det där. 2 oktober, ja. Ja, just det, tjena. 2 oktober. Okej, hur länge då? Hur länge tänker vi? Typ en vecka. Nej, inte en vecka. En månad. Nej, jag tänker så här, det är onajs att dra. Jag vet inte hur långt är det flyget kanske? 3 timmar? 2 och en halv kanske, jag vet inte. Ja, jag tänker typ 2 nätter funkar, är ok.
Då är jag hemma på fredag. Ja. Ska vi köra på det? Fredag, spik. Okej, bra. Sök! Vad är klockan? 13.55. Kom igen. 13.55. Jävlar, det går en... Den där. Det är direkt för dig också. Det är direkt. Den hinner. Två timmar. Jävlar, vad onajs annars, kolla. Vadå, det är mellanlandning på grejen på andra. Jävlar, 6 timmar. Hej, jag gillar hur det är. Den här tar 4 timmar, 10 minuter. Och det är mellanlandning och den är dyrare. Varför? Det där fattar inte jag. Och den hinner vi ändå inte. Den går fan om 20 minuter. Okej, nej, vänta. 16.15, hinner vi det? Tere, hinner vi det? Typ 2 timmar. Ja. Jag måste bara kolla när jag går flyg hem. Hur fan ska man ner med den datorn? Okej, vi kan ta. Okej, det finns 2 direkt flyg hem på fredag. Vilket ska vi ta? Ni bestämmer. Ska vi dra hem 11 eller 18.55? 18.55. Ja, då får vi eller ditt typ 3 dagar typ. Eller nej, alltså för dagen. Alltså den här dagen, vi är framme 17:15 ikväll. Det blir typ en halv dag där idag. Okej, ska vi verkligen göra det? 18.55, ja. Okej, grabbar, innan jag bokar nu, ärligt nu. Ska vi göra det? Ja. Det här känns jättekonstigt nu när jag sitter här och bara... Vad checkar du på? Jag vet inte, men det känns så här... Vi kastar en pil på en karta och flyger iväg i 2 dagar, jag vet inte. Ja. Okej, vi gör det. Vi är kings, vi är fucking koningar. Okej, nu ska vi skriva in lite namn och grejer här. Sittplats, vilka kan vi ens ta? Gröna, betyder det att de är miljövänner då? Nej, det kan ingen ta. Vi kan bara ta en gröna och blåa längst fram. Ja, det finns 4 platser kvar, boka. Vi kommer inte sitta bredvid varandra. Nej, vet du vad? Och vi tar bara fortsätt. Varför laddar den bara? Så, nice. Okej, dunder. Då är det klart. Vi ska dansa. Okej, men vänta. Hotell. Ta mig kom fram. Det löser vi på Arlanda. Vadå löser det på Arlanda? Hitta någonting där bara. Hotels.com. Ta så bara. Eller kanske vi tältar? Tänk såhär, det kan inte bli värre än det limmas i. Lite, ska vi göra en tält? Det tänker jag. Ska vi tälta i? Vi kommer lägga upp den här videon när vi fortfarande är kvar i Amsterdam. Kommentera här down below i kommentarsfältet om vi ska tälta. Mm. Vill du göra det? Fast jag vet inte, det är läskigt. Alltså jag tycker man känner inte till något ställe. Jag tänker man tältar i såhär onöj ställe där liksom. Jag måste tälta i Red Light District. Ja, just det, tjena. Flyget går om 2 timmar och kvart, så vi måste faktiskt dra nu. Hotell får vi faktiskt, ja vi får fixa hotell på vägen dit, eller någon annan gång. Alltså ja, ja då drar vi. Fan vi är sjuka, jag vet. Ni är fan galna jävla, lägg den. Tjena! Tjena! Ja, vi sitter och väntar på Daniel nu, som vanligt. Det flyget går snart. Jag trodde faktiskt skulle ha lite mer tid, men det hade vi inte. Lite kompis med Daniel. Stackars Daniel, 0 vänner. Ja, han har oss. Ibland. Vi är on the way, vi är på G nu. Och fan, Dulle, jag kom på en grej. Vadå? Kan inte du visa ditt pass? Kommer du få åka med det där? Alltså, ser ni Dulles pass? Grejen var, det här är inte det enda... Vänta, det är mer grejer i passet, va? Nej, det är bara det. Ja, alltså... Det var ett annat pass. Okej, okay, det var ett annat pass. Dulle tappade det här passet på klubben typ för ett tag sedan och... Nej, så var det inte. Nej, hur var det då? Det var ett annat pass han hade. Han tappade det. Okej, lyssna. Nej, berätta om det här. Vi var på ett förkrök ute i Nacka strand. Kolla hit då. Med Saiter och allihopa. Sen så har vi vår lilla polare Kille French. Som jag glömde pass där. Och då var han dyngrak, så han, sen så gick han till klubben med det, hade lite kul. Sen så skulle han lämna det till mig, så glömde han bort det. Och sen så litade han där. Han fick för sig rita lite horn, men game, du la ett annat pass, det är passet innan det. Det tappade han på klubben en gång. Och sen var det någon som hittade det typ så här. Ja, mycket senare efter klubben, alltså så här, flera timmar senare. Någon hade ritat, alltså sjuka... Ritat och skrivit sjuka grejer i hela Dulles pass. Här där man ska skriva in så här vart man har varit, så har folk skrivit Fittja, Rinkeby, ja, och alla sådana där grejer liksom. Ja, men det var inte det som var illa. Alltså, okay, folk har skrivit alltså så här extremt olämpliga grejer i Dulles pass. Med det sagt så jag bara säga, vi är på väg till Arlanda nu. Teda, hinner vi? Ja. Han har ruset ja, han har inte snabbt sett nej. Han är sämst på CS, ja, han kan ranka global, nej. Han är inte... Be your own influencer. Är det du eller? Ja. Vi är på flygplatsen, vi kom in. Nu, alltså, helt ärligt, jag börjar tänka lite på det. Helt ärligt, kommer du in med ditt pass? Ja. Jag är kingen. Jag vet inte, alltså helt ärligt. Ja, skitsamma. Vi har på Arlanda nu, vi har checkat in. Flyget går om... Åh jävlar, om 45 minuter går flyget. De lever boarding om typ så här 30 kanske. Så vi får se vad som händer. Vi ska dra av kingen. Jag har inte så mycket att säga egentligen, vad du säger. Nej, jag har inte så mycket att säga heller. All right. Jag satt i loungen och chillade precis och bara sprang därifrån. För jag bara, shit, flyget går om en kvart.
eller 20 minuter vad det var. Sen såg vi att fan, flyget är typ 40 minuter sent, så nu går det 16.50 istället för 16.15. Så nu sitter vi här med guldhatten på. Och så gamla. Nej, det här är segt, det här är segt. Men ja, vi får invänta tiden. Det går väl, ja, klockan är 16.05 nu, så det går väl om, ja, vad blir det, 45 minuter. Sen är väl boardingen kvart 20 minuter innan, så om typ 30 min stiger vi på någonting, tror jag. Jag hatar det här, nu kommer vi komma fram ännu senare. Och det är kväll när vi kommer fram nu, det är skittråkigt, men ja. Right, det är ny tid, 16.40 står nu. Det är om 13 minuter. Men vet du, jag säger så här. Nu ska vi vandra in på våra bara ben, in till en korv, upp i himlen, bland måsarna och härja. Är med? Wow, vi är framme. Wow! Tjena, tjena, vi är framme i Amsterdam och det är nice. Alltså jag tycker det här är snyggt här. Eller snyggt, alltså, vad ska jag säga. Det är stort. Det är stort, tror du faktiskt att det var ett litet land. Eller det, ja, det är det ju. Men stan är ganska, ja. Det är jäkligt oklart hur vi ska ta oss till stan. Men jag kom på en grej, att det går ju tåg. Vi letade upp så här en ticket tåggrej förut. Så vi gick dit och köpte en biljett. Det ser ut så här. Så vi ska köpa lite tågbiljetter så vi kan komma till stan. För det är en bit. Vart ska vi? Stan, eller jag vet inte. Eller vadå? Remove card. Ja, det blir jag som folk. Så ni fick inga biljetter. Ja, då fick jag. Daniel, du får stanna kvar. Ja, Daniel, du får vandra om du vill. Och nu är vi tillbaka här, så vi ska hitta tågen som tar oss in till stan. För ja, vi har ingen planering, ingenting. Just det, by the way, jag bokade ett hotell förut när vi var på Arlanda. Jag tog typ egentligen bara första bästa som fanns i stan. Det är, jag vet inte riktigt. Vi får se det helt enkelt. Det kan vara nice. Eller så är det riktigt onajs, jag vet inte. Det får vi se. Det är typ som att öppna en låda i CS. Det kan bli bra, det kan bli dåligt. By the way, känner jag romerna? Det luktar wii. Såg du tåget? Det är tåg. Shit, what the fuck? Okej, vi hittade rätt tåg nu. Det gick om 3 minuter, så var det jäkla tur där. Jag tror det här kommer ta sig i stan. Vi är på tåget. Vi lyckades komma på. Och vi hittade tåg. Nu sitter vi här. Med guldhatten. Med guldhatten. Med guldhatten. Och det, alltså, det går jäkligt snabbt. Det är typ en snabbare version av Arlanda Express. Så nu är vi faktiskt framme in town. Så det är kul. Frågan är bara, vad gör vi nu? Klockan är 19.13. 19.16 faktiskt. Tjena, tjena. Så jag vet inte, alltså... Vi åt ju för inte jättelänge sen. Eller jag käkade på Arlanda. Det var typ 2,5 timme sen. Men jag funderar på, vi drar till hotellet, checkar in, lämnar väskorna, går runt lite på stan, kollar vad som händer. Och käkar en nice middag kanske ikväll. Åh, vad fan var det? Precis ut från centralskådet. Alltså jag vet inte, det luktar. Nej, vänta, om det luktar så här illa på riktigt, då åker jag hem imorgon. Vad är det här? Alltså, känner ni hur det luktar? Känner du lukten? Inte, men lite. Jag är tätt. Alltså, jag bedriver inte det såhär, jag håller på spy. Jag håller på spy. Så enkelt. Tågstationen bara såhär, ja men det luktar, ja, det luktar lite mögelos. Det luktade mögelos på tågstationen här centralen. Men när vi kom ut här nu, alltså det var som en jävla mål som bara kom i mitt ansikte. Jag vet inte vad jag ska säga, jag vet inte, gå ut förklara lukten. Det är typ såhär 7 minuter att gå till hotellet. Vi vandrar dit nu, och vi syns när vi är framme. Det regnar, det börjar bli mörkt ute, och det luktar skit. Tjena, tjena, Amsterdam är light. Vi vandrar runt lite i stan här på högt hotellet. En grej kom på faktiskt, det är att det är... Känner du luktar? Alltså den här äckliga lukten har försvunnit lite. Det kommer en ny lukt. Grejen är att Amsterdam är känt för egentligen en stor grej, skulle jag säga. Och det är att det är lagligt att röka marijuana här. Det luktar extremt mycket marijuana här i stan, kan jag säga. Men när man ser det är ju bara sobajor överallt. Det är inga bra sobajor, men det är trevligt. Kanske, om man tycker sånt är kul. Tycker dock inte jag. Regnet försvann, lukten försvann förut också. Allt försvann, båda försvann samtidigt. Bam. Nu är regnet tillbaka. Ja, nu är vi på rummet. Ska... Tjena, tjena. Jävlar. Oh. Det var ju snyggt. Det var hennes favoritrum också. Jävlar. Ja. Nice. Nice. Well, welcome. Istället dulle i med buren. Du ska vara där. Oh, jävlar, hej, fan. One of you sleeping in the bed still, I guess. Spin the wheel. Spin the wheel. Okej, så vi klippte faktiskt det sista rummet på hotellet. Det är, alltså, vilket är galet egentligen, för den här viewen, jag vet inte om ni ser. Kan man öppna här kanske? Nej, kanske man inte kan. Jag vet inte om man ser ut här, men alltså det här är verkligen precis... Alltså det här är mitt... Ja, det har vi det. Det här är liksom mitt i stan, precis vid en kanal här vid vattnet. Alltså, det är jäkligt skön view. Och det här hotellet är faktiskt en månad gammalt, sa han, i receptionen. Det här är då en dubbelsäng, och här har vi den andra sängen. Det här är riktigt så här koja, alltså en kammare. Vilket jävla täcke. Alltså köp de här kuddarna typ bara. Ja. De är helt sjuka. Och så här, jag tror det här ska man typ ställa in dulle, tänkte jag, men det var tydligen bara för jackor. Sen har vi då en, kom ner hit. Här nere är ett tillrum. Man kan, det här går in till ett annat rum. Man kan hyra båda, men det är låst just nu så vi har inte det. Här har vi ett badkar då. Och den här duschen, kolla in den här. Oh, jävlar. Där ska vi se. Fet duschen då. Här har vi toan. Bara, kolla över toan, vad fan är det för den här grejen? Spol, man spolar typ. What the fuck? Pattern. Hey, grabbar, jag är sugen på... Minibaren. Kistan, kom. Minibar. Nu är den låst. Nej, den var öppen igen.
Okej. Okay. Det var inte så mycket. Det är lite chips. Och sånt här. Alltså man ser att det är helt nytt. Alltså känner ni lukten av nytt eller? Man känner ju det. Vad är det där? Oh! Ah, ska vi skåla min kolla eller? Det var vi har en kaffemaskin och grejer. Det var det som var en kistan. Jag tycker vi tar bort grejerna sen i natt. Och låser in Dulle här. Och så tar vi nyckeln och kastar ut genom fönstret. Okej, vi har degat lite. Och vi har vandrat runt lite i stan. Nu ska vi faktiskt dra in och käka på en restaurang som ska vara riktigt nice. Vad jag har hört och läst i alla fall. Det är pasta-restaurang. Vi får se vad de har att erbjuda. Vi går in och käkar. Vi gick precis in där. Och det var helt fullt med folk. Och de stänger även om 35 minuter. Så det var typ GG. Vi kunde inte käka det. Det såg riktigt gott ut. Det var fett bra recensioner. Så det är synd. Vi kanske kan typ dra lite i morgon någonting om vi är lite tidigare. Tydligen ska de stå och sjunga där uppe. Alltså, de står och sjunger i köket medan de lagar maten och grejer. Det är massa grejer. Folk sa att det här var typ en, det här är the shit om man ska käka pasta här i Amsterdam tydligen. Så jag vet inte riktigt. Men vi får vandra vidare ditåt känner jag. Och försöka hitta någonting på vägen tror jag. Alltså det vore ju typ så här tråkigt om det blir någon så här börjar, någon börjar någonting. Det var dock ganska länge sedan jag käkade börja. Man är sugen på något annat kanske idag, jag vet inte. Så vi hittar en restaurang här lite längre nere på gatan precis. Vad heter den? Jag vet inte vad den heter. Shiraz. Aha, okej. Okay. Ja, det var stängt här. Man måste gå runt för att gå in där. Men det verkar vara nice. Man har lite burgare, lite pasta och grejer. Så, jag menar. Alltså, en annan rolig grej som är lite XD. Lite XD här. Det är coffeeshops. Coffeeshops överallt. Men vi alla vet vad det egentligen är i de där coffeeshopsen. Det är inte kaffe, okej? Okay? Vad är det i coffeeshopsen? Ja, det är lite X-blandning där då. Ja, Sobaya X-blandning, exakt. De hade stängt sitt kök. Tjena, hej, läget nice. Men hon sa att vi skulle gå längs gatan här. Skulle vi hitta något King Kong förmodligen. För där var inte King Kong, för det var stängt. Okej, okay, vi hittar en restaurang. Vi sitter här nu. Det är ganska, ja, vi är faktiskt de enda som är på den här restaurangen. Om jag ska vara helt ärlig, jag vet inte. Oh, kanske är skit här, jag vet inte. Men de hade pasta och lite grejer. Så vi beställde in lite käk precis. Och vad heter stället? Open tror jag. Ja. Open. Det står open där. Nej, det är kul. Tjena, tjena. Som nej, sagt. Pinocchio heter den ju. Pinocchio. Pinocchio. Oklart vad han heter. Det spelar ingen roll. Vi vill ha vårt käk i alla fall. Klockan är 21.55. Vi är hungriga. Ge oss mat för fan. Maten kom in. Kolla storleken på maten. Vi har väntat i 35 minuter kanske. På... Skojar de med mig eller? Säkert jättegott och grejer. Jag var så nära på att säga. Jag frågade om de kunde göra mycket mat till mig. För man vet att när man beställer in pasta då får man alltid lite så här på särrestaurangen. Men jag bara, ja, men jag tror på dem här, jag litar på dem här. Men jag skulle kunna äta 5 sådana måltider lätt. Ja, passa krabba nära dem här. Vi fick så lite mat på förra stället, alltså det var extremt lite. Jag blev inte mätt för 5 öre, så jag gick och beställde en våffla. Vi får se vad den här går för. Det är våffel Nutella. Jag har faktiskt käkat helt OK bra mat senaste tiden. Veckan typ. Åh, satan. Jag vill också käka nu. Snyggt. Ja, oh! Oh ja, nu är jag glad igen. Tjena, tjena. Här ska jag tvätta tassarna. Ja, all right. Jag har faktiskt tänkt att slagga nu. Klockan är typ 11:30 på kvällen, natten, vad man nu säger. Så egentligen, jag tänker att vi sandrar ut från dag ett. Men kom ihåg, vi kommer lägga upp den här videon nu. Alltså imorgon bitti, alltså på torsdag. Så vi är fortfarande kvar då, torsdag och fredag. Vi åker en fredag kväll. Så skriv grejer i kommentarsfältet, Insta DM. Följ mig på Snapchat och Instagram. Sampe vet heter det på Instagram. Samuel STRO på Snap. Prosit. Skriv jättegärna grejer vi kan göra här och borde göra. Kanske typ så här, leta efter Amsterdams bästa hamburgerrestaurang eller burgare, vad det nu kan vara. Skriv grejer. Men annars så säger vi nog tack och godnatt för idag. Så hörs vi. Tjena, tjena. Tjena.